Idag inviger vi Slottsleken. En ny fin lekplats här på Slottsvägen i Näsby Park. Det här är en lekplats med slottstema. Alla lekredskapen är gjorda av trä och sen finns det en del färgaccenter i rosa och blått för att förstärka det här roliga temat. Vi har en borg här bakom oss. Vi har även en liten by med lekhus, hästar. Så har vi en del skulpturer, en groda och en drake. Ja, men vi har valt att hålla lekredskapen i trä. Jo, men vi hoppas att alla föräldrar och barn ska ha jättekul här på lekplatsen i sommar. Hjärtligt välkomna till Slottsleken i sommar. Jag hoppas att många av er vill komma hit med era barn och njuta av den här fina lekplatsen. Woo! Härligt!